Ja, men här lyser flitens lampa i alla fall när den gode Petter, den får inte avslöja vad som kommer i tidningen idag, men han håller på och fixar redigering. Han man läser där kanske. Ja, nej men, och här står Anton och checkar. Petra fotograf har fixat cheesecake. Här lyser inte flitens lampa just nu kan man säga. Nej, men du har ju skrivit klart. Vad säger du? Summera matchen idag. Jag tycker väl Luleå som de andra två matcherna är bättre. Frölunda har några perioder i matchen, bland annat första fem. Någon liten period i andra och tredje perioden. Där de är bra, men de har inte nog kraft för att slå Luleå idag i 60 minuter. Vad är det någon, ja, Klasen är 1+2, är det han som gör det eller? Ja, 1+1 tror jag, eller hade han 1+2? Jag tror han har 1+2. Ja, fantastiskt. Kolla det här. Han har Han har 1+2. Ja, det stämmer. Ja, Ja. det är Simon som har koll, om ni undrar. Ja, nej, men han var ju bra första matchen och framförallt förra matchen också. Jättebra idag, ännu bättre idag skulle jag säga. Så han har ju verkligen hittat formen. Och Skandinavium, nästa, fjärde matchen. Spelar Luleå som förra matchen tror jag de vinner. Det var bara målen nästan som saknas. Men det är klart, det är hårt tryck när det är 11 000 på läktaren som hejar på sitt lag. Vad är det någonting de behöver förbättra för att kunna vinna borta där? Eller är det bara effektiviteten eller? Ja, det var som jag sa efter förra matchen också, de får inte göra de där misstagen, men jag tror inte Skärbäck är bort en till sån där puck den här säsongen som man gör förra matchen.